Ja, jag kommer. Det kan ju bli roligt. Åh, hej vad det går med alla fattar och lår. Som man brukar säga. Ja, då skrattar ni, vet du. Jag har aldrig varit någon entusiast. Vad det gäller låtar som handlar om bilar vill jag slå fast. Men så fick jag höra en dag på radion. Det var någon som spelade en komposition som handlade om. Jag skruvade upp volymen på max. Det var något som hände, det var som jag kände att nu var det dags. Så jag ringde till Helge, så säger bilen och sa: nu har jag bestämt mig, nu vet jag precis vad det är jag vill ha. En gammal